Vaknar nyss, 11:30, vi vaknar. Jag sover länge. Lucka nummer 23 på den här nu, eller lucka nummer 23. Lucka nummer 23, var är du? Där är 23, vi öppnar. Kom igen, upp då, här öppnar 23. Upp i 23. Den föll ut här. Ansikte här, någon clown, narr eller någonting. Aum, vad är höppen? Mörkt. Ja, skit va. För mörkt. Hallå. Lucka nummer 23. Nu ska jag vara. Lucka nummer 24 imorgon. Sen kastar jag den här. Pappersförpackningar. Och i plast. Sorterar. Den. Hejdå.